Hei, hei tid, så det etter her vi har nødvendig parti av Gjerstamål. Og vi som vant, Anja Hansen, som teker opp, og hun klipper og setter sammen, altså redigerer. Og så det Ronny Petersson som teker seg av å redigere ljøet. Paul Færø og jeg selv. Vi er hjertelig velkommen til Gjerstamål. Og Gjerstamål så får jeg en affær å spille Paul Kvært, og jeg ligger hånden av Gjersta og i det. Til det som vi leser i Johannes 15 og vers 15, da jeg sier det kallte ikke langer tjenere. Tjenere vet ikke hva herren seg gjør. Nei, tekna vi kallar viner. Alt som jeg har hørst av feir munnen, har vi kongjørt ikkom. Så kommer jeg til uttrykket, tid har vi ikke utvalgt med. Nei, jeg har utvalgt ikkom, og jeg har sett ikkom til det, at tid skulle være ut og bli avvokst. Og avvokst og tikkere skal være vi, så feiren kan gjøre det kan alt som det blir om, og i navnet munnen. Og dette uttrykket utvalgt, det er mange for noe omstrøtt år. Da sier at det er noe som er gjort fremondan. Men det som jeg vil løyka med, er dette at det har vært sagt om det, at han, Jesus, har utvalgt med og sett med til det at jeg skal være ut og bli avvokst, og avvoksten skal være vi, så feiren kan gjøre mer alt som er byggen om og i navnet hansara. Og at det er så vått og i omfanget, og jeg også tar til at han sier det, åren han fer ut av Golgata. Han sier det, og i talene til søgner, læresvøgner, tar du sammen, Jotas er færen, og tar han fer ut, så er det Jotas som møter honom og sviker han. Og det har vært utvalgt til at fære ut og bære avvokst. Og avvoksten skal være vi. Så færen kan gjøre oss alt som vi ber han om og i navnet hansara. Det er knøyt det til det som skriver stender i Rombraun 8. Og det er løyka med ekvelig en ekv. Så her skjøtter vi at vi skulle hette utvalgt til det som han nevner. Og i Rombraun 8 så skjøtter vi akkurat til samme, men nå er det virksomt. Det som man tar seg om om akkon og til nødja løyven om. Altså, ikke langer tjenere til honom, eller fire han, men viner og i hans sted, mittle mennesker. Ja. Og her i Rambraun og kapittel 8 sier han det så, om mittle verkost. Og lukan, det har vært for meg at valgt vi heter her, og lett meg iver, etter løyve som i øye, og i god tid hele andre noen. Så vekrare kan ikke neka være, og heller ikke tryggere. Så det du leser om hele andre her, og i Rambraun 8, så sørst du til at han sier at her er nere med de endene av kapitlene, han sier vers 25, jeg vevner vi til han som vi ikke søtja, så bøyer vi tålen etter tog. Og så kommer oss i anden vøygløk okkara til hjelper. Så vi vet ikke hva vi skulle be om, som be å være, nøy. Anden sjølvor be for okkom, vi så får niskon sies. Og han er den sækka gjørstene, vøyt, hva tror han antan sier. Så jeg vil jeg godt spyr han for din høylevå. Og det som er særlig hotakende for meg er dette, at han sier, han nevner en vøykløyka til okkom,
Och det vet inte vad vi skulle be om som be göra vera. Och att det här så jag vera att han vojklöjtje som vi ber på då i anten han oavhängig av åkara vojklöjt. Akkurat, ja. Och han vet akkurat vad han ska be tären om djäv åkom. Och vi vet att han som han säkert görsten till Kristus och vet för tro han antan ser. Alltså han säger inte årene, man ser han känner han akkurat som sin egna person. Då tar det en person. Ja. God den här anden och god Jesus Kristus. Eller Kristus Jesus. Och det här så ommättliga, vittfavnande och i mun och löve och så hårdtäkande att det ständer om han som talsmann i himlen att han lever allt och jag ber för oss. Och att det ständer om talsmannen som i oss att han vet vad han ska be om. Till färgen eller Kristus känner tråden antans det han vet akkurat vad han ska be färgen om. Ja. Till oss. Och att det är en otroligt tryggt det är så kanske jag fick häsa hoxarna. Jag hoxar alltid till att vi skulle klara och i antan och att liv och den oj kvart var tråden antans. Men jag upptäckte det att det är inte alltid jag klarar det. Jag kan veta det vi först. Men och i flesta fören så var det inte. Mhm. Och det skapar situationer och i livet som gör att du följer dessa trångterna som Øystein nämnde om vår Teresa. Att hon säger till att den antaliga tråden är näst starkare än att hungra likamliga. Det är rävligt att hungra likamliga, säger hon till hon är prövat det. Men hända här nutja dimensionen i henne i antan att affära ta en inte visste kvar i hela anten sentjana eller tantrånen som var i antan. Det var näka så var näck större eller näck mer djupt gängande än hit. Det hit var till lika med och det skulle självan få sina föje men detta var till siktning för henne att hon kunde färra och bära dem till som hela anten vill till henne att bära dem. Ja. Jag helt att det var så otroligt verkost sagt. Ja. Hade det här men jag vet inte om vi det att dova att uimynd och kontojna åren talsmannen. Nej. Bäj talsmann i himle och talsmann i jorden, ja. Rätt. Men det var det som Israels folk levde under. Tog att det finns ju bojene. Det var högt i stein. Det var inte till att bara komma vid en viskeläggre och bröjta. Stopp sjontan. Det stopp sjontan, ja. Men det hade inte till user till att fullföra det som loven kravde, ja. Och da det så kom til okkon heitningar, så sier han om okkon at minnest at til tøyna stod utan for Kristus, utestånd fra borgarrett i Israels, og lyfte sattmann fremmand utan vogn og utan god i heimen. Ja. Hette her var støvan åren Ja. Jesus Kristus kom inn i heimsøvna, og inn i okkara søv, inn i okkara loiva. og jeg vet ikke, på en måte du vil ikke si ordentlig at det er som giver, så jeg minns øyla vel tøyene, åren jeg kom å kjenne talsmannen og i min løyve som en verleika. Ikke bare som en teori eller en teologisk sannleika, men som en livskraftig verleika og i min løyve. Altså, det er så øyla måneder, ja. Det kom jeg ångat jeg gløyma. Og det kommer helt ångat bare råkna som giver.
sjåvand det giv, alltså till nøye. men självfylja, nei, ikke en självfylja, tog at det kostet Jesus alt, at jeg skulle få det for ikke, og at du kunne få det for ikke, at vi alle kunne få oss av gavene. Jag har ju inte den här också om vår färger, görska färger. Stiande han är. Och jag var med ånkan till oss, han har sagt vid mig kvart är skuld. Nej. Men oj takten la han förklaringen. Och det är väl avlojen som jag inte har nämnt, och jag ska inte nämna dator, så var takten taberande. Alltså han säger inte att gör som du vill, det gör det en ångkant. Han visste att det var lustfarligt. Så han är ångkant gör som han vill till själv, eftersom ett till skilja. Så han måste vakna till, som Sanger säger, ta må lustens allvara vi lära. Och inne i krossens skola för att ta. Och här lärde vi att goda lyda bära. Bäst evangelium att byta. Här lärde vi, och så framvägs, att kraft och dår öjer och så framvägs. Han sa utgrundande salmor om liv godspattna. Men pappa kom inte att känna Jesus för en. Han var till Kips och Grönland vid Elsa, och Elsa tar skipet här, hans och Norre och Mattias Jakobsen, Botchar, tar 8 skipet och hans var skipare och Mattias var röjare, ja. Och så gick motoren för Elsa, och så måste jag stå på samt till färger. Men tar blev bytter ut av skipen som var i Grönlandet till sommar. Och pappa kom ombord i Vanno, och här var Josva Paulsen. Han var nog släktare postare och bo i vägen. Att han har gått att han hade byggt i postare vägen. Och hin svaver han så alltid. Han tar ju torrbaten, och sonen Josva, enaste sonen, tar ju torrbaten. Och hette först i Altrusjen, en Altrus, 2 Altrus. Och ta flotte kona till hin. Och Josva och Laura, en till voxa bägge här. Paul att hin bara. Paul, ja. Och hesen Josva, jag upplevde han att komma till Tofter. Ta i torrbaten av affären. Så han konan klarar inte tanken att han skulle färra till Chips. Hon ville att han skulle vara hemma. Och jag så köpte en lastbil från en att Tofton. Och han skulle bara gå hemma i en garage. Han var 18 år. Men han kom omgång till 18 år. Ta koppa igen. Ja, han får rören. Ja, han får rören. Han kom så till Tofter att ordna ett köpe. Alltså att få att han lyckas som på plats. Och man kunde ta nattor och så framvis. Och det lär sig allt, men under dessa vitsan så bor han och tog han över samman vid pappa. Och bara i Vanno till sommaren. Och han har lagt pappa till Svikvajes. Bara i Vanno? Ja. Ja. Och så läs ärta till nämnt ju med det här, man kan se till tillfälligheter utla. Det hände bara han tog utla. Nej, det heter Rykos Atlan. Så. Ja. Och det är så läs Löjversen gospatne är Atla. Så i tid var inte utvalt med. Jag har utvalt det. Och jag har sett tecken till det. Att det ska vara ut och bli avväxt. Och avväxt tycker jag kan vara vis. Och färgen kan göra tecken allt som det ber han. Och namn och mun. Och kvar är han som personen? Hatte godna i anden och jag. Han är löjvakare. Ja. Ta säger han i Kolossbrevna. Ta Kristus. Löjvakare åpenberas. Så skulle vi vara honom löjkt. Ja, det är faktiskt inte skillnad i mitten Kristus och Jakob och Kristus i himlen. Nej.
Det en fullkommen end. Ja. Så hvis lukka hooks het her atter. Gud har skapt alt, han skapar menneska, og hette her samfellet mittelig god og menneska, inntil avlutning kommer inn. Men jeg nevnte da i morgen og sendingsene at de meste hans nærvære utan omse. De var man kan si, ui dård, som ui edens orstagare, men dård var ikke ui teimen. Og hon kom ikke her helt til at de åte ikke av lusenstreia. Og så fer mannen atten ut, og hver i samfellet og sambandet mittlen himmel og gjør kvett. Her ikke sambandet mittlen. Og annen til at god fylger vi ødlån. Men menneskene klarer seg selv, og det jødska folk, eller Israels folk, de kunne så, de var utvalgt til det, så kunne de etter ødlens ritualen og seremonion, omframt til domarer og profeter og konger, som god i himmelen sette dem til å velge det etter det. Men det var alt sånn ytre ting. De kjente omgang til nærværen og samfellet på samme måte, så vi gjør det. Det kunne det ikke. Men så kommer, altså, her inn i bøylet til at Guds sønner teker alt bann og alla synd, alla revsing, og sutt egna likam. Likam gjør det til meg til, sier han i Hebreabrevna, og dette likam med Jesus var gjørst til å være et fullkomlig offer. Så la oss at nå han ikke hinterlanger for det, at dette sambandet fra himmelen av, at det kan bygge ui okkom. Og dette et evig samband, at det kan ikke røre. Og det sier han eisen her i Rom 8, i endan her. Han sier at, hva slags å si om dette, god vi okkom, hvor kan det være mot i okkom? Han som sparte ikke egnet så, men gav han 4 okkom, hvordan skal han kunne anna enn gjøre okkom alt vi hånden, og så kommer han, hvor skal bli klave mot din utvalgte gods? God han rettvisgjør. Hvor han vi fordømer? Kristus han som deirer, ja, til meir som risen opp, som vi høyre håndgods, og helt kommer atter til det, og som eisne bier fyrir okkom. Hvor skal skilje okkom fra kærlega Kristus, trångt, enkjest, ætsøkt, hunker, nætjeleik, vant eller svør? Nei, i øtlun heson meir enn sikra vid vi honom. Vi elskar okkom til visur, ja, hverskje deg eller lov, hverskje enkla eller herredømme, hverskje det som nu eller det som koma skal, eller makter, hverskje hua, hit djupa, eller neka anna i skapte skal få skilt okkom fra kærleika Guds og Kristi Jesus i herre okkara. Og alt dette peikar atter til dette andans løyve som bor ui okkom som tryggva av Jesus Kristus. Og andre for brøtt. Nettopp. Andre for tisa fra okk. Ja, det er ikke. Og det tog ikke så vel grunta, han. Ja. Det tog bare til vi enda 11. kapittel i Rombrevna. Så sier vi det her, som han sier i vers 22, jeg har stått for at alle vi er i kjøkken. Men han nevner i 28 at etter evangelien det i fortsen der, for det tikkere skuld, han skriver løytninger, og etter jødene. Nå det i fortsen der, men det for tikkere skuld, løytninger. Men etter utvelgingen det elsker for det fetrene skuld. Så nei gav skjønner katt så et enklere god ikke. Og så sier han et forklarende tingene, som det så helt utrolig grunnleggende, for i alt okkara lov. Da han sier, «Anso tid avur var god til avlojen, men her var nå finnes miskom vid til at hese var avlojen.» Altså han kopplar hese bæg saman, at de var avlojen, så kom miskom til okkara. Og så sier han, «Såleis heva han nå òsne hese var i avlojen, altså jødaner, for at de tar miskom og tikkene fattene lot, òsne skulle få miskom. Og til vi evangelien, til begge jødar og høytningar. Tog god til vi givet deg ødel opp til avlutene, så han kunne miskona som en ødlom. Og så bryter han ut i lovsang. Og rykdoms, djup, vursdoms, og kunnskapar gods,
Hvordan er det grundande ikke dømer hansara, og er han sækande veier hansara. Så hver er kjent sinne i herrans, og hver er radgjøver i hansara. Etla hver gav honom fisk, så han skulle være givet veilig. Fra honom, vi honom, og til hansara er jo alt. Hon var dård, og atlar ever ammen, og han får bøgnløs herfra til å sige, i amene tikkon til brøver, vi miskom gods, jeg ber fram likam tikkara. Du nevnte likam til Jesus. Hvordan det var egnet til dette her fullkomne offre. Men da han nå er kommet bygg for jokken, så øyer han akkurat likam. Så nå er det templet til alle andre. Ja. Og nå ber han okken om å bære likam akkurat som livande høylat godet domlet offer fram. Så det heter antalliga godstyrskan okkara. Og bære til kan ikke som henter alt når vi er omskapt vi endernødjan sinnestikkara. Så til kunne røyna hva vilje gos er et gaua, damliga og fullkomna. Og det kunne vi ikke fyrr. Vi kunne ikke røyna hva vilje gos vel. Nei. Og i det gamla løyvnene, og så sier han til vi nøyne mer i given, sier vi øyne kvantikkar at han må ikke hoksa hakre enn han øyre hoksa. Det er det gamla løyvi, hoksa hakre om seg sjolvan enn andre. Ja. Men hoksa vi vurste av med alt etter som god til vi bort øyne og kvarjon mal hansara av trygg. Altså, det er nekka så helt utrolig. Ta i to gavteker til å male av trygg han er givet her. Så du gavteker til at du legger ut egna likam av altare som et offer for han, til han at nøyta. Og du ser det fyrir der ligger her alt, og det har brent opp. Og så kan så sinja sanjen til sarstøy med, men sånn tog god sart til. Med sarstøy øyna latnan og hans røyna rattforskru. Men til såst med utan han, og hvem var fyrir mer, i stod og herre enn og en det og en tøyma fyrir der. Men nu tog ikke bostad mer, og sarsta Kristus best. Altså, at det så størst omtår, at det går opp fyrir her, altså tøyne visko. Heilig Anden, han vet alt det her. Han sitter inne vet du. Og han aktiviserande. Han fyrre Adam, han var en livande sal. Og det var vi da, som er fatt inn i hendan heim. Men hin 17. Adam, han var en lovgjevande ante. Og han lovgjevande ante i okkon, vi har i andan. Ja. For han den 17. Adam, Kristus Jesus. Herre og frelser i okkar. Ja, akkurat. Det så. Jeg husker nå lukka, takk og hjertet her i Rom 11 som du var stod i, ja. Her som man sier at etter evangelien det futjen der for tikkars skuld. Men etter utvalget det elska for fedrens skuld. Jeg kommer huksa om Matteus 22. Da Jesus sier at rujtje himmelrujtje lukk kanskje gjør det brittløp sånnarsjøns. Og han sendte tjenarsjønner ut av bia hinne bottene komme brittløpet, men det ville ikke komme. Og det halte jeg at det sipper til jødene. Det var det bottene. At du sender ut at tjener seg syvende bottene, jeg har gjort målte munner til, også munner feitene munner i dripen, og alt til reier komme og i brittløpet. Men det lette ikke ut det, og for at det et ut av bøs og en annen i handelsøyen. Hinner det til hånd av tjenere hans er hodet her og dra på her. Men så stand og han sier vi tjenere søyene at tilgjørst til brittløpet, men hinner bottene var det ikke verdt. Færd tog ut av veamåten og bjøve og i brittløp ødel som tid hitta. Så får jeg tjenere ut av veien sauna sammen ødel ut av hitte, bæg undergå, og brittløpshuset var fullt av gesterne. Ja. Jeg tyckte sammenhenger i Middelhatta og så Rom 11. Ja, det det også. Ja. Det Matteus heftes i øyla nekvi, så et egna folk, altså. Israel, det jødene. Ja. Øyla nekvi. Det mest man det man skriver, men det her sikningen til lokken, høytninger, skjermer vi jødene. Det grunnen til som jødene ikke tåler, tar som og
som halta till att det var en rätt på kort. Alltså tar för så jävla längt och i sin vittlo, ja. Ja. Vi tar helt det här att ta det hött och kräva på god, men hinner jag inte kräva på god alltså. Nej, och så att det här eisen här, han kom till sitt äkta, men hans äkta tog inte emot honom. Men så många Det som tog emot honom. Gav han rätt att vara godsböterna. Själva det heter här allt, det kan virka öjliga flakt för åkara vite, ja. Ja, jag ska kvart om det, alltså, jag får kilo på att det är och så framvägs, så här. Men det är så först en öjta, så särskilt du hur einfalt det är. Ja. Så otroligt einfalt. Høyast det är så djupt. Han säger här i 17 Korinthierbrevet 11 att ett trolöj tycker vi en vann, ja. Det är förra ett eller 17. För jag löjer Kristus fram och röjna mat, ja. Ja. Och så säger han, men det är rätt för att han så armen där i Evo så skulle hoxaner tycka spittlast och väntas från att vi enfalda troskap mot Kristus. Ja. Här är det han nämner och han nämner också själv vad det är att ända dagen ska inte föra vittlor alltså. Ja. Och i samband med evangeliet. Det är i grunden det som Paulus ber om Jesus brev 8 att Herren ska ge oss en andra vursdom, så. Åpenbära kunskap om sig, att skilja vännerna, vet du kallar vi, så röker ut ordet arverans är i mittel till höjlo, och så jag mätlar stor kraft hans är också som tryckva, som han vursde i Kristus, han röste han uppradar med dig, sätter han vid högre hand så in i himlen, ja. Alltså, det är bara så att man sitter stittlar och man häver det framför sig och man verkligen ordentligt som det gamla så att betitchen out alltså att vara betitchen alltså att vara fullständiga teachen in i hans vagn och du känner trycklöjgan som du nämnde ju Jan heter vi att känna och jag någon till som han är och jag och tråa och i samband vid det som han anten tror efter men dukten är ut och brötten ut och hatten ut och allt det här som han röjner att beskriva i Jesus brevna. Det är bara så omätligt hotäckande för det ena människan. Det är allt och isär. Ja. Och kan alltid täcka av Kristus och konjura där mer och mer så som du är klar att täcka emot att det är öde tar för att snacka om men visst du inte just enfalt och det minns en för det kom till Dövra att jag lärde i havn och så får vi ta snacka om vi bor om enlöjka in i här och tänker så någon här som det är gott som falskne på och inte det är lite hos någon och här var Christian och här var en tvårtjusiner som alla var och så var det att rätt och så minns det att det kommer att snacka om det över enfalter det är alltid norra från att dörra till mannen det var också kroniker kvar dörra till man om ett eller annat och så lustade det ett och så var det om enfalter och så minns jag att han säger Christian Gottsen att över enfalter hej han alltid betraktas som att vara botter säger han ja. Och så för samtal inåt här. Ja men alltså hvis du helt det vara näka och kan göra näka till att takna skote så går det. Och det blir så omättligt innerlig samtala. Och mittlen och kom 4-5 som satt här vi var och jag hann och Jack och mittlen och servera ja. Och jag har varit en 15-16 år
Och jag blev så hotig när vi snär att jag har inte upplevt det förr att han blev vi tar inte så radio till för planer vet du. Och här var ett radio vi batteri och så låste jag efter snär och så blev det skärm om det och så lycka väl alltså kunde jag konstatera att det sån här nävren som är helt var öliga gamla han dör ju i 88 och jag vet inte att han var han var född inte så stor i 1901 i så jag han först i 1900 att han rättla här om så han svär näck man tror jag. Nej, han är svär mer till och är helt han vara en gamla man och själv var 16 år eller 15 och nu är jag 5 år så jag kvart och följde Lugonkan? Ja, så är då inte att följa mig annars alltså. Det som bjärkar mig här. Låt mig bara komma åt han nu. Så jag just kväll tar vi för på i Elim alltså. Hvis jag inte har en annan som kallte med så alltid att jag är inte färre. Så tröttan och vävan och allt det här kände mig och det gamla människan. Alltså det är lika någon som är helt att det är så här är rätt till inte affärer. Men så kommer Eivind Lepberg och han för så bilen och startar och vid färra. Och så ser han med jag har sagt några år manakvalitet och han säger jag halte du skulle teach det fram som du hej framme vi gör skulle jag möta. Jag säger då inte kvalt alltså är ett la fyra bort så ska komma vittar. Och vi så var kommer in och så kom nier och allt det männen var kom där. Jag vet inte vad hänt. Alltså, jag följde inte. Allt vajk och bådskapen kom och han blev framlagt och hej du vet hur gott det blev. Men det tog man som det var. Ja. Och det är så omättligt gott det här var bibeln som ett allmäntligt människa alltså. Mittlen allmäntliga män alltså. Inte näka. Så tror jag att det som alltid har hjälpt mig det är det praktiska. Jag har omgått i dova att se stora sannlöjgar utan jag har kunnat praktisera det. Och för praktisera det är jag någon det är den anden som bor i oss. Ja. Han fär till som Jesus säger att till rannsaka skriften här säger han vi det som han talar vi och till halta till av övet lov tajmål men till det som talar om med och till mån vill jag att komma till nämnde att Jan i Östnet han kom till sitt eget till tjävarna men det är väl helt svårt att lansara och så säger han till anden som ger livet åren som är att tala till det och anti och loj härligt det att det som han vill och i akkom är sån lojgevande anden hins höjtne Adam Kristus och i akkom vänder där inne också där till ganska allmäntlig smadronkor ganska allmäntlig avlartor ungdomar och onkat du tror efter här som lärde dem någon men det trycken kom in som jag nämnde tappade inte jag skilja. Jag skiljer på att han har hatt som god vill ha mig att skilja. Ja. Att det inte var så gott som det borde vara. Ja, det kunde jag inte vid. Han är skapt med således. Från första dagen. Och allt öppnade sig för mig. Och där vi syns att han sann och omgått syns han långt tog. Guds vårdstammer är Jesus moin. Guds vårdstammer är Jesus moin. Lät världen alltså häva sån. Och i heimsins vårs så frälsa till och helt röjta frälsa med. Att det sånt vet jag var baden och avvittig och tog det vimmar in med en viskan vakna och så knappt jag så nu är allt kom på plats. Ja. Så han var kommit in och byggt på och han åtte lika med och han skulle släppa öja lika med. Och så kan man bära det fram till han. Så han hever rönsa med sig sanken. Han hever rönsa med och han helt med så in och ve. Och han löste mojna
skoltar ting du sa. Han mest sett att säga det som en tog ett år gammal smadronkor att man skoltar ting för. Men det som vakte var det är att kommer Jesus åter så vet det att helst vill är ansmad rätter tjockom. Det läser man så lite och även var så lite och att man tror jag inte ner. Det var att komma alla nånter det som är räkna i fyra. Jag vet där. Men Ever och mamma och pappa det visste jag. Och att vara ansmad inne i hemmen och att här är när vi och det var väck. Nej, det är bara stil. Nej. Och så hände det. Ja. Ja. Tid har ikke utvalgt med. Nej, nu kommer detta. Jeg har utvalgt tikkon. Ja. Og så kommer grunden. Ja. Og jeg har sett tikkon til at tid skulle fære ut og bære avvøkst. Og så at det er enden her, og avvøkst tikkar skal være vi, så fære kan gjøre tikkon alt som til bi han om i navnet munnen. Men det er jo også om her, nå er det her talva. Judas er nok færen bort ur her, ta i her, Tala, ja. han talar hetta, ja. Så tar i 11 tjonona. Og tar vet ikke hva ligger i ramman. Men han vet. Han vet, ja. Han vet det. Og han sier at de har ikke utvalgt med, nei, jeg har utvalgt tikkona. Så vet vi jo til at det var en rett og store skære eisne av mennesker som fyllde Jesus, ja. Alla kvinner som var vi eisne inne i myndene og så da. Men det ser akkurat ut som om at heser få en særlig oppgave til at bære avvøksta. Men korsene så færer vi bare ut i 2 kapitler, altså langt ut i Usheiken da. Og her sier han her, først sier han her at jeg blir for teimon, jeg blir ikke for heimnon, men for teimon og to giver meg, til tei er det tøyne. Og så sier han langt nere at her i vers 20, at jeg blir ikke best for hæson, men eist for teimon som vi åren tarra kommer til trygg av meg. Jeg tesla være eit. Og på henta maten så fører han hentan avvoksten som han legger ned i lærersvannet kjastar. Og hette jo livande. Avvokster er livande. Det bryter seg ved alle veier, altså. Jeg minns hos forsintar vi vært at akkurat Stutsen hadde asfalteret tunne ut i Arjun. Det er ikke lengt tøy. Ja, så vaks oppa. Svørst til evjene, man skulle ikke tro det var møvlet, da. Men det tror jeg det var løyve ute, ja. Og dette her løyve er så oppe at den er kraftigere, ja. Det er som fer fra menneske til menneske. Vi hele andan og vi årene. Og det er så vidt atleie til. Jeg viser vujar bedre hentet her avvoksten. Alt etter så som han har tilmålt okkon til for fyrst som han sier en ærestessa. Ja. Jeg gjør ikke pålsa versk. Vi gjør hetta versk saman, og saman vi anje, og saman vi ødel timen her i husen som er involveret i hetta versk her. Men jeg har ikke det her som Paul hever, for å vidja folk, på den måten som han gjør det, og helst på noen annen måte for så vidt. Ikke enn, jeg vet ikke hva kommer, hva det er, men han hever ikke mer imesting, andre ting. Og jeg kunne sagt som så, at han nevner en ærestes, ja, men at jeg ikke gjør det som Paul gjør, ja, men så nytter jeg ikke. Så dog jeg ikke, og jeg vil slippe gjøre det som han, nei, det er ikke det henger sammen. Det henger så sammen at han vet hva at han hever givet okkon hver især til at bære avvøkst, og hvordan vi bære avvøkst. Og tog teler alt vi. Alt teler vi. Vi som er godsbøten, og heva gods anta ui okkon. Han sier okkon til, han viskar ui okkon for en enkelt av okkon. Så at vi at det blir til hva siktelse 4 ånder. At det er så størst løntarmål. Hvis vi at det finnes åpenbære åren, så er det ikke vi at det er. Nei. At
Hetta ärmarska och i huxan och i mån till som vi är upplöst och inte upplöst. Och nu menar jag var hela andan. Jag så öliga näck om akkurat hur vi reagerar. Ja. Det minns det var nere i Kristianstad och så vet jag en unga drang så var öliga sjukor i Klaxvik och han kom så hem och sjukhuset och så fann jag natter här och han var lagt hem och i hemme bara till han kunde inte leva och så får jag vid hem ja och så vi jag ta över så kommer mamman ut, ta bara hon och han hemma, och pappan var så sjuk och han var rösten så han var alls sjuk. Öjliga hörlakna, vill du sagt. Så ser han då när mamman vill med att jag kom, jag var inte som han är frälst. Jag må få att vita, jag orskar inte tanken att han inte ska vara frälst, han får ut i sin hem. Jag ska gå tog kan spärra det han färmor morfin säger och så man passar på att du är och snackar vi han tar ju igen inte överskavar av det alltså med ändan och så säger vi han visst du bara säger mer nej säger du måste finna ut att det själv va och så läs knyttes det ser banden i akkurat mitt. Ja. Det är vi tjej och så tar jag så kom jag åter till det som kon och så kom nu säger han är pura klar. Säger vi henne. Och jag minns att det här hon tog hon ordentligt. Allt vet som känner Jesus vet vita tar vi färran slår i ören där och så vid pipra och tog det är inte näka av mojnon som ska blanda sig på ja. Nej. Det bära det som är av honom ja. Och så tar känna vimmar och måtte lukka som föran in kammare till sonen. Och så ser vi han att mamma den är här och så hockte han och så sa jag så otroliga alltså så han beundrar mamma sin. Och så säger vi han, varst du vad mamma den vill veta? Kan mamma vill veta? Vi säger ja, och hon vill veta om du trostar Jesus. Du är frälst. Och så, han hejar till er, och som oftast är man så vajkor, så får egen lycka som att svajma. Och jag minns det här upplevde så ofta när vi honom. Jag tror att jag ångar när jag går på. Men nu är hon sport och så lät det vara så läsa. Ja. Och så så kommer jag in i efter och säger och hickar på mig och så säger han vill mamma vita om jag trycker på Jesus? Jag säger Jakob, ja, mamma du vill vita. Du tror på Jesus. Och så väntar han så att mamma finna och hukte efter och så kom att detta glimte. Ja, mamma. Jag trycker på Jesus. Hej, du hörst. Alltså, det var så råp. Alltså. Det var helt otroligt. Alltså. Alla hjärtans ängest. Han var ute i råpen om. Det var frases råp. Och så brast någon tur och gröt av kläg. Till enda största lötan i hela livet. Ja. Det är en så ung person som han. Och så själv han det så för han till grävar och ta bögsvang som är gärna för henne. Hon säger väl så gärna att du säger några år armen för om hon är kystna. Jag säger, ja men det ska jag nog ordna vid bögsvang. Lära män har vi inte känt alltså. Och så hej det som skulle vara i staven här och så fördrar man och så var det sista vad han sa som tälla i ösen i bögsvang grejer. Ja. Och är man bara säga och i möjnet härnast. Ja. Det var så
sammansmältande alltså att det här som Jesus säger att titta har gjort allt med. Nej, akkurat. Jag har gjort allt och jag har sett en till det. Att tid skulle färre ut och bli avväxt. Ja. Och avväxt det kanske ska vara vi så färgen kan göra det kan allt som du ber om och navn och in. Och hur ska också där till. Så minns det jag vet ju en kolon och hända ner konan hon jag brukte ångkant till det att spyrja mig in till näck. Men det är på tryck var en Jesus Kristus ska vara frälst. Ja. Det är inte tinjande på. Det är frälses på. Och det är nog. Och så har jag snackat vi hesa konen och vi känner att jag har ringt och sagt mig det. Jag minns inte kvar och kosse och så har jag gjort det arbeid som jag visste att jag göra och så var det färdigt. Och så var hon färdig och jag visste inte mer. Men jag får alltid i kapellet. För kunde man vara kapellet av fylka. Ja. Det var människor som jag har haft vidtja och så färdig. Jag färdig alltid att göra för henne. Hvis jag kan. Och jag får kapellet. Och nu kändes Paul in. Han står i bonta med. Jag ser att det här som han. Jag sätter mig bara här som han platt i sida. Och det att han här var så stel. Ett av bonter var det ta. Och han kommer bonta med sig Paul. Skal du ikke si at det er det som sagt eier av vera. Og jeg ble pura frustreret av. I sinnes Paule. Det blir også litt sinter. Og her så det så bøttene til henne og det nærmeste og folk. Så sier hennes Paule, jeg klarer ikke innstille meg på at jeg vil jo ikke si at jeg kan ikke få si om det at jeg er veldig her og alt dette her. Jag har bara varit här och vitsa. Åttan. Och så gick tojerna. Så skriver en sån till mig till SKN och likar också med lägga ut av Facebook. Här har man ofta finns så. Något som svär på landarmalen som hämtar. Så skriver jag honom till att jag vet inte mamma då innan. Ta några timmar är någon för och så säger så skriver han efter Paul. Jag kommer inte mamma och kanske halvan timme att han att jag är väl och glädje är onkant som mamma så glädje sånt här. Hon fortalte för mig vad du har sagt. Jag säger att det ska sätta från Jesus. Och hade bänt Arnon för ja. Det är det är inte något länge tog alltså. Inte vi det göra. Det var tog att hon skulle flytta. Och jag kom in till mamma och säger han. Och jag alltid funnit mamma så glädje som han fortalte mig att du var vid alltså hon fortalte mig att du har för Jesus och fortalte mig det här. Och så hon fullt ju Johan. Ja, sagt. Här fick det viget. Ja. Nej, jag visste inte ta. Nej. Det är längt att han. Ja. Så hade den uppbyggingen av tog som evangeliet viskar i livet som människan så tog vidare husgods, jag känner det. Alltså det är människor som är husgods. Ja. Ja. Ta säger han vad det. Ja. Och till lika mycket kvar att finna det i omstöver och hur det har varit eller och så framvägs så inte särskilt att göra. Nej. Och det är ju samkomma hens livande gods. Och det är stovvåld och grundvärd och sannlökans. Ja. Alltså hade en eind. Ja, det är en eind. Och äsne vi mynden på likhamme brukta. Så ta oj vid försynläge to i här som för någon här så är det inte Paul som för. Nej. Så det likhamme, ja. Nej. Så är det samla likhamme som vi välläggan för. Tror jag att det är inte störst av människan. Nej. Men det är störst av andan. Men det är bredvid så några firmor här som jag säger i Sjönvarsbö. Ja. Och som är så helt avfärdligt.
Det är naturfilmer tajt och sars, det ser öjliga, väldigt stora fåglaflockarna. Och så kommer en rovfåglar efter dem, och så tar fullkomliga flyta sig som om att det var ett. Ja. Och så kunde det vara tusentavvis av fåglar som är fåglare för. Ja. Och då det samma eisne vid stimon, fiskastimorna, så helt av färdigt att flyta sig. Ja. Och det kan också att det är tusen av enkelton individerna. Så det är nästan som om jag går och lagt en mynd i det här. Hur ett likam kan flyta sig. Hållast det att det bestämmer av så nekvån enkelton individerna. Och han hade ju bara mynter, ja. Men ta och han som är hötte styr sin likam. Ja. Alltså, urslitet blir ju bara så helt ena standard. Ja. Jag har ångat till skammast vi att ta och sakta vi samkomna här som är kommit dagliga testa klaxvik. Att jag får ångat till önsematler in och i näka arbete. Hetta vitja byrja I vid tog at jeg hei arbeidna sondagsskolan og I testa. Og jeg kom til den nye støva at her sånn jeg folk, og her sånn jeg gode lærere. Jeg fikk 2 lærere til kvannflokk, det var en 8-12 flokkar, og I gamla testa, som ta var, røkka. Og så stemte jeg her, og så sier jeg her, nå er jeg arbeidsleiser. Jeg er ferdig ut av sjukos ved sondagsskolan. Jag tar orten. Och jag får. Åttan har också. Och det första renner mig ut en kona som jag lov om alla stående till jula. Jag är inte gjort. Och det är 18 år. Jag sökade firma den här sånt. Jag kände jag den slett som person. Hvordan rönt jag får mig ut tillsyn. Men jag klarar inte. Det var för härsk. Alltså som det gamla sätt. Sett mig så en kone svinne, og så pratet vi henne nok så langt, og egentlig helt det var skamma sida langt. Og så ville jeg ikke på en kone for oss det. Og det sånt at jeg inn I listan. Og hvilken natten da, jeg tog ikke også med nekra tankar jeg gjort meg om neka. Ikke for atter eller neka. Så før jeg atter sånt at vi bare for jeg har sett omkjøn vi om alt var manna. Så kunde jag ta fatt visst det var anker som bara stontan. Och här var han. Och så säger vad ska jag nu? För ena för att säga. Kvar så ta överst I trappen här ute I sjukhusnån. Akkurat som tog han sånne där som jag vill sista sånt där. Tankon. Hon är sett sig ut här och bojat dem här. Där man kommer till så in. Och säger Markus hon är bio för det mer. Och det var tog hon I bio med maler sig så att hon visste det att det gör det till arbete samtidigt. Så hon kunde finna sig inte av tog som hade vilt. Och så säger hon och nu går på nu är du färdig ut I det som för att bära till jag liv. Det är en röjn och lite skosserskan. Jag vet jag färdig så anker trångt här. Alltså jag tolkar hem. Tankon kände jag inte. Jag kan säga han var typ test. Jag visste inte hur det var. Bo I en gammal hus som jag alltid tar så ett gammalt hus från tog in konglig handel var här ute I Klaxvik. Och att de husen det blev väck. Och flöj igen ösne. Jag har sagt hon. Vad har jag sagt det jag kom åter? Naturen har sagt den till han kommer inte åter. Han klarade det. Men hon I byen. Vi kommer. Hon har varit en helt omedelig viktig part av likamn. Alltså du ser detta likamn I gång. Ja. Det är en organism. Netto. Det är inte en organisation. Det är inte det att du måste vita så som jag för jag kunna. För en organisation här avtalar man. Ja. Utfra vits någon förstand någon. Här är det inte. Utan han som är allt. Det är liv. Ja. Ja. Liv är och I tär. Ja. Och till här och han säger till jag har utvalt det. Alltså jag kan inte långt tjänare. Tecknar och kallar viner. Det är allt det som jag har stått för mig och kontorstick. Allt. Alltså
till sannhet. Ja. Men kan du be sammen Jochen där på? Ja, gå färg. Tack för det. Tack för det kall. Och så löser vi Rambrand och ett och att nej gav tvinnar och kallt så nej gav söjnar och kallt så enkla god inte så vidare vid att det är kallt mot. Men det är kallt trytt i mer och till nej gav tvinnar och lika mycket som till öjor som du evigt hög som till en av ta han var riken ut som inte åtte lika. Ikke kunde släppa öja att tog att. Det var lustfärligt. Färg och tog in i avlökan. Och himmelske färg. Tack för det, sa han. Inte fått det lött att sitta här. Och jag Anjo och som ska revidera allt det här. Nej till att få det väck som inte ska vara vi. Hvis det kan vara öron till avstånd här. Vi lärde henne och bara känna det. Ronny i tøyne hånd, og vet om han sikna deg ut av det verste, og Daniel vi i hukse om det som skal komme fram til vidsitt der, at det skal være tøyne bådskap, og ikke akkara bådskap. Så vet han jo Herren som taler, og jeg og jeg to. Herren kan virke om to ikke kan, ber to tøy fram året, allt annat gör han och det tackar vi där för det. Och Jesu namn, amen. Amen. Och så är hesenparten av Gjerstamal komna ända. Och vi får att tacka för okkon. Och vi är Anja Hansen som tar sig upptök och redigera. Ronny Pettersson som redigerar Joa. Paul Färre och själv Daniel Adol Jakobsen. Tusen tack för hesefer. Pastor av Gjerstamal som har varit. Her kan du søtja av YouTube, om du først og leiter etter Iktus Sjønvarsp. Og her pastoren, han vil eisne lagt ut her, og han kommer eisne å sende av Kristelig Kringvarsp. Så enn for tusen takk for Jesu.